vi snackar ju rejäl förändring. Ja. Där känner man direkt att det drog till betydligt mycket bättre. Det är ju inte var dag man blåser om en lastbil direkt med en husbil. Så där ja. Så ska de tas. Alltså det här ska bli riktigt kul. Vi ska ut och testa vår Fiat Ducato, vår projektbil. Det är ju den med 2,2 liters Stellantis motor. Ja, Fiat är det ju egentligen, men Stellantis äger tydligen motorfabriken. Helt ny motor, vi har jobbat med den jättelänge och nu ska vi ut och köra den på väg. Kolla här på effekt och vridmoment. Alltså vi snackar ju rejäl förändring. Här går vi från 160 hästkrafter till över 200. Alltså en 40 hästars skillnad. Och vi går ifrån 380 newtonmeter ungefär till över 450. Helt underbar, alltså den bara måste ju bli kalaskul att köra. Om man jämför de här kurvorna så är det ju en sak som, eller två grejer som sticker ut lite sådär extra. Det ena är ju att vridmomentskurvan original dippar ju rätt så rejält. Man känner det tydligt när man kör bilen också. Alltså du drar till rätt så bra här borta precis vid 2000 varv. Och sen, ja, blir det inte så mycket. Vi har lagt kurvan så den är mer eller mindre platt. Ända bort till 3500 varv. Och där kroknar den lite. Och tittar man då på, alltså det märker man ju liksom direkt. Alltså det känns omedelbart när man ska göra en omkörning eller göra en lång acceleration. Så vill man ju absolut inte att effekten liksom, eller vridmomentet minskar. Det upplevs som om effekten minskar. Det gör den ju inte, för kurvan pekar ju fortfarande uppåt. Men det känns inte på samma sätt i ryggslutet då. En annan grej som är väldigt intressant, det är att om vi tittar längst ute, så den här dör ju av helt och hållet här borta vid 3700 varv. Då bara går det rakt ner. Tar vi motsvarande och tittar på den optimerade kurvan, då går den ju som bäst där borta. Så vid 3700 så är det ju en gigantisk skillnad. Och tar vi sen och förflyttar oss till 4000 varv så finns det ingen effekt alls. Den är mer eller mindre helt död där borta vid 4000. Tittar vi på den optimerade kurvan, där har vi ju nästan 200 hästkrafter. Så att det blir en väldig skillnad när man behöver effekten. Så drar man den lite till, man tänker sig kanske en stor backe eller en lång omkörning, så dör den inte av så att säga. Utan den fortsätter att ge full effekt där. Detta ska bli kul att testa ute på vägen och se hur det går. Ska vi se om vi kunde hitta någon lastbil eller varför inte hetsa någon husbil. Det hade varit kul att köra om någon husbil med vår 160 hästars plåtis. Det hade varit kul. Vi går ut och testar helt enkelt. Så, då har vi lagt i steg 1 och så ska vi testa den och se hur den går med det. Redan nu kan man ju säga att den går ju helt underbart den här. Den går mjukt. Man kan köra runt gathörn på 3ans växel och det var inget som man gav sig på med 2,3an. Den här går betydligt mycket mer civiliserat. Ska vi se här.
Nu ligger vi på 50 kilometer treans växel. Ja. Där känner man direkt att det drog till betydligt mycket bättre. Så att den blev ju betydligt mycket kraftigare i det registret. Nu ska vi se här, nu ligger vi på 70 i 4 och ja, strax över 2000 varv. Och det är ju precis där som vi, om man tittar på vridmomentsdiagrammet, och det är ju precis efter momentpiken där, eller vid momentpiken. Så ska vi se hur den accelererar här då. Ja. Original kände man ju ingenting här, utan där märkte man ju knappt att den accelererar överhuvudtaget. Men här drar det ju till rätt så rejält. Så visst har det blivit skillnad. Helt underbart att köra med den. Nu, även ljudnivån, alltså den förändras ju ingenting. Man kan ju ligga nu, kan göra samma sak på, vi tar 4 och så ligger vi på 70. Så ger vi, ja, den accelererar ju fortare på 4ans växel med steg 1 plus än vad det gjorde, eller med steg 1, än vad den gör original med 3ans växel. Så det blir ju en rejäl skillnad i acceleration. Och det gör ju liksom att man kan, ja, man kan köra med en växel högre. Det blir lite lugnare körning. Mindre ljud. Mindre förbrukning. Ja, allt blir ju bättre. Men det roliga är ju faktiskt att man kan köra. Nu kör vi en rondell här. Nu kör vi på 3ans växel. Går ju hur bra som helst. Och kör ut ifrån rondellen. Axar på. Bilarna är bakom oss försvinner. Så det är lite kul. Kan dra ifrån. Nu kommer vi till en uppförbacke här. Vi håller 80 km i timmen. Vi har lagt i 6ans växel. Och ska vi se. Ja, inga som helst problem. Den drar hur bra som helst. Till och med axar här nu, så nu har kommer vi upp i 90. Det gjorde man inte innan. Det är rätt bra att ha de här teststräckorna. Här testar vi bilar utanför Växjö. Och rätt bra att ha lite såna här backar och lite olika terräng att provköra i. Denna växellådan är ju helt grym. Troligen en av världens starkaste växellådor. I alla fall för lätta personbilar eller lätta transportbilar. Otroligt kraftig konstruktion. Mycket kraftigare än en vanlig personbilslåda. Och den har man behållit. Så den här sexväxlade lådan, det är samma som man hade på de tidigare modellerna. Med 2,3 liters motorn. Då ska vi se, då har vi kommit ifatt en lastbil här. Han kör lite sakta, tycker jag. Han ligger i 70 km i timmen. Han axar lite här, men vi kör ju om honom.
Han blev nog lite förvånad. Det är ju inte var dag man blåser om en lastbil direkt med en husbil. Så ja, rätt tufft. Det gillar vi. Med lite mer fart. Så där, ja, nu har vi kommit ifatt en husbil här. En helt otrimmad stackare. Vi ska väl se. Han måste vi köra om. Det är ju uppförbacke här. Det är ju bäst att köra om. Alltså, här bak kan vi ju inte ligga. Så där, ja. Så ska de tas. Ja, då har vi kört ifatt en lastbil till. Ja, han ligger på 90, 85, 90. Det är ju bäst att köra om honom helt enkelt. Alltså vilken bil det här blev. Tänk dig göra omkörningar. Alltså helt underbart blev det. Hittar ni inte er bilmodell i listan så gå gärna in och skriv ert regnummer i vår support. Så letar vi upp den till er. Och vill ni se mer sådana här trimningar, optimeringar, så skriv gärna det i kommentarerna. Och till det så måste ni likea detta och prenumerera. Ha det gott!